Strindberg feminist. Strindberg hatade med kvinnor. Nej, Strindberg hatade inte alls kvinnor. Det är väl ändå allmänt känt att Strindberg bara påstod kvinnoförakt. Mm. Förakt, ja. Men det är en helt annan sak. Det var efter alla svåra åren med Siri. Men så länge äktenskapet var bra så tyckte Strindberg att kvinnan skulle ha alla möjliga slags rättigheter. Ser ni hur viktigt det är med sunda relationer? Jag tror jag kanske inte Strindberg är rätt person att komma med äktenskapsråd. Jaha, vad vet du om det då? Jeff, de har inte ens gått senskola. Eller när slutade du typ förra året? Va? Och du är inte ens gått? Men du går väl fortfarande, du är bara praktikant? Nej. Va? Jakob, please. Men då. Vad är det som flög i honom då? Så arg han blev.